El tiempo, vädret på spanska. Hace o está. På spanska använder man följande verb när man talar om väder. Hace, está, hay, llueve och nieva. ¿Qué tiempo hace hoy? Vad är det för väder idag? Hace. Hur använder man verbet hace? Hace sol. Det är soligt. Hace viento. Det är blåsigt. Hace calor. Det är varmt. Hace frío. Det är kallt. Más hace. Hace buen tiempo. Det är fint väder. Hace mal tiempo. Det är dåligt väder. Man använder verbet hacer även vad gäller temperatur. Hacen plus siffran och grados. Det är och så grader. Sobre cero plus bajo cero. Minus. Till exempel hacen 33,5 grados sobre cero. Eller hacen 5 grados bajo cero. När använder vi verbet está? Till exempel está soleado, det är soligt. Está despejado, det är klart. Está nublado, det är molnigt. Och verbet hay använder vi till exempel hay niebla, det är dimmigt. Hay tormenta, det är stormigt. Hay granizo, det haglar. Vilka andra verb var nu vi använder också? Just det. Llueve, det regnar. Och nieva, det snöar. Fin